till bättre, bra, här blir hon bättre. Och det är samma sak när du ska in i galoppen. Att du känner att traven bjuder hela vägen in i tygen här. Kan du känna bettet här nu? Ja. Ja, och driv vidare. Och öka traven lite på cirkellinjen tills du kan gå över till att visa kommando galopp. Men hon ska ligga i tygen här. Så rid lätt medan du fattar galopp. Och ligg i tygen, dra inte utan ligg i tygen. Hon ska fram i tygen så du känner yttertygen mer än inne när du fattar, där fattar du galopp. Yttertygen. Ja, det gör ingenting. Men där var hon kvar i form. Och då ibland tycker de det är konstigt och du gör någonting annat. Så du var lugn i det, ha yttertygel om och så fattar du igen. Så yttertygel är om och så rider du henne vidare fram till bettet in i galoppen. In i galoppen. Yttertygel om. Förstår du principen? Har du henne kvar sen så i bettet i eftergiften framåt. Så hon verkligen galopperar och travar in i bettet genom hela övergångarna. Då har du, får du bort det där att hon slår ifrån. Och sen gäller det att låta ryggen vara lite opåverkad in i galoppen. Så du inte liksom trycker den ner i sadeln eller något sånt där. Utan du travar liksom helst lätt eller flyter med i sadeln.